Hallå YouTube, välkomna till en ny GTA. Nu dör jag här direkt. Ja, jag dog nästan med direkt. Jag dog. Va? Hur dödade han mig, grabbar? Åh, just det, man ska känna. Är jag död då på alltid eller? Ja, plus att du dödade mig. Nej, jag lever igen. Ja, man har liv. Intro kan vara. Japp, vi kör ju det här som vi har kört en gång tidigare. När man ska typ, det är typ som Snake. Ja, precis. Man ska inte köra in i andra svans. Oh, ja. Det här är alltså Deadline, som man sa, Snake. Det är andra videon som vi kör detta. Ja, jadå. Vem ägde jag? Åh, vad tur han har. Alltså, Unily, du... Nej! Alltså, förra gången var jag skitduktig på det här, men nu men är hur många liv har man? Tre, va? Fyra. Ja, ett liv kvar. Är det man använder supergrejerna på? Ja, jag är död. Ja, jag dödade dig, Gebbe! Jag dödade dig med! Bara... Nej, jag är ett liv kvar. Nice! Woo, vann vad jag? Hände? Ah, trodde du att du vann där? Vad är den här blixten för något? Man åker snabbt. Kör man igenom alla stora? Nej, jag alltså, åkte ner, Gebbe. Ja, men jag dog. Det här var inte rättvis, hela denna rundan. Aj, aj, aj. Jag har ett liv. Okej, oh my god, jag är ute. Ja, men du hade lite ont i det första där. Första ger dig. Vad gör du, Johnny Reid? Oj, okej, man hoppar inte högt med bunnyhoppen. Lev alla ni... Johnny Reid har fan liv kvar. Vi måste fokusa, Johnny Reid. Ja, fick inte jag det, Johnny Reid? Det är bara du och jag. Du har två liv, John Lid. Okej, kom nu då, John Lid. Nu är det superfokuserat här. Jag måste ha superspeed. Okej. Men det sjuka är att du måste ju dö två gånger. Tre, väl? Ja, just det. Hur fan ska jag få dö på han tre gånger, Kevin? Ja, det kommer ju aldrig hända. Nej, fan också. Han är duktig på det här, John Lid. Oh, vem är orant lila? Alltså du. Oh. Alltså, jag undrar om Unilidens vet vad fan han håller på med. Alltså det är ett omöjligt sätt det där. Nej, han kör liksom med kanten. Jävla Johnny, du har tränat sen sist. Hej Harren. Harren har tränat. Jag fattar hur ni gör. Ni kör fult liksom. Dör du, Kebbe? Men varför kan man inte hoppa högre med den boosten? Va? Den hoppar typ ingenting. Den hoppar ett minihopp. Hur ska man tajma in det där då? Ja, oh, att du överlever det. Men jag körde ner! Alltså jag är så jävla dålig! Jag är så fruktansvärt dålig på det här. Alltså, Unilid. Alltså, köp en jävla lott! Jag blir så förbannad. Kolla Kevstas. Hur många liv har jag kvar nu? Det här är för mitt sista liv. Ah. Yes! Fan. Baited. Nej, jag kör ner där. Jag är så himla dålig. Nej, jag är sämst för detta. Jag är helt... Oj, oj. Ja, alltså de... Johnny Reid. Yes. Yes. Fan är ni? Kan man köra in i sin egna eller? Oj. Johnny Reid, nu vinner jag runda nu. Så är det, Kevin. Det är bara jag och Johnny går, eller jag och Harren går. Vad fan är du, Harren? Där. Sväng. Åh. Vad fan är du? Ja, där. Yes! Woo!
Kebbe! Hej! Let's go! Där vann jag en runda. Alltså jag är sämst på detta, det är helt sjukt. Men förra gången kom du sist då eller? Nej, kom inte ihåg. Det var så länge. Var inte det typ den första i videon som vi gjorde? Ja, typ. Vad är det först till? Två eller tre? Först till två! Åh jävlar. Kom igen nu då. Ja då! Döda jag Junelid. Döda? Nej, det stod inte att du dödade. Han körde ner eller? Men alltså hur segt kör den? Jag tog till med boost. Trodde jag skulle komma före dig. Ja, du hade boost. Jag aktiverade den för att försöka komma före, men det klarar han inte, min gubbe. Nej, jag har en lead! Oh, vem är orange? Hur fan. Alltså, vem är grön? Vilken jävla noob. Tog jag nästan John Lee, du. Oj, här ändå. Har alla vi dött? Varför står det att jag dött? Vem fan dog jag? Oh my. Jag hoppar ner och dör. Alltså, jag är så jävla dålig. Oh, jag börjar gråta. Hur dålig jag är på detta. Det är helt sjukt. Ja, jag ni kan inte. Dog inte då, John Lee? Nej, alltså hur fan har du allting man ska ha? Hur fan är det möjligt? Ja då, nej. Alltså vilken karma. Har en dode, ja du dumme. Wow. Kom igen nu. Du är så feg. Dör du inte? Hur fan dog du inte? Men fan, vem var den gröna? Jag, hur fan dog du inte? Skills. Det där var riktigt sjukt. Skills. Vad gör du, Harren? Ja då! Så ja! Jag måste ju vinna i kills. Ja, nej det vet jag inte. Jag har inte räknat. Alltså Johnny ligger jävla pissig in i hörnen! Vad har jag kvar nu? Kan jag bara ett liv? Alla ett enda liv. Nej, jag har två. Nej, du har ett. Ja, nej, två, men det är två. Ja, ja. Vilken aktiveras först om man har två superkrafter? Man kan bara ha en. Nej, jag hoppar ner. Dör! Den får punka! Jag suger. Oh, den får punka! Åh, oh, jag blev så förbannad. Jag dör inte av folk, jag dör av mig själv. Ja, men din får inte punka i alla fall. Ja, oj. Där dör jag av mig själv igen. Alltså, det här är sanslöst. Fyra deaths dör jag av mig själv. Att jag kör ut ur mappen. Nej, nej, nej. Alltså, seriöst! Det måste Harren vinna. När man landar så... Helvete! Jag har vunnit en i alla fall. Vad händer nu? Vad gör du, Harren? Vad fan håller du på med? Vad gör du? Såg du, Gabbe? Nej. Han körde ut och tog självmord. Nej, åker inte bakom om han kommer få sin son. Junelid har ju tvingat han. Nu, ja, Kevin, nu måste du vinna. Det här är sista rundan nu. Sista rundan. Nej, det kan bli näst sista rundan. Om du vinner, ja. Ja, jag är den enda som inte har vunnit. Det står att jag har vunnit. Nej, jag buggar. Jag har vunnit. Kevin, står du att du har vunnit en enda jävla noob? En kill har du med. Alltså, ja, det stämmer. Det stämmer inte heller. Ja. Lycka till. Lycka till, allihopa. Lycka till, Juvena Nidit. Ja, du. Så kan det gå. Ah, jag erasade Harren. Ah! Så vill du inte dö av mig? Så loppa ner och dö själv. Dog du med? Nej. Men jag kunde ju fått en kill på dig där. Alltså, Juvena Nidit är så... Freaking... Är det
den åker inte framåt! Det går inte att bromsa, nej! Ah, nu hoppar jag ner och dör igen! Vilket jävla hopp du gjorde! Ja, vad fan! Dra åt helvete, jag såg det där med den jävla linjen! Nej, jag fick en! Vad gör du? Jag är jävla nubb! Alltså hur gör du det? Hade du superkraft? Nej, nej. Hur kan du studsa över jag min? Jag vet inte. Bugg igen alltså, du vinner på bugg hela tiden. Nej alltså jag körde in i någonting och flög upp. Åh, oh, Johnny, han dog. Han är ingen liv bara igen, Kevin. Va? Jag har noll. Jag har inget liv kvar. Ja, och där kom Harry. Jag är död. Så, GGVP, det var min medverkan i detta spelet. Nej, det är, vi har en runda kvar. Nej, det har vi inte. Jo, vi har en bana kvar. Nej! Nej! Åh! Åh, gud, vad gör jag? Åh, jävlar, hej! Det är bara jag och Harren. Yes, jag vann, Kevin. Woo! Let's go! Så, ja! Kan man se rundor nu, eller? Eller kills, typ? Får man kills när man dödar sig själv? Annars så tror jag Kevin skulle haft en chans. Nu kör vi runda två, YouTube. Man ser ju för fan ingenting. Och kolla där alltså. För yep. Fan! Annihilated. Alltså fattar du? Då blir man ägd om man blir annihilated. Ja, du blev annihilated. Du blev man ägd om man är killed. Annihilated. Nej, jag blev killed. Jag blev inte annihilated. Du blev annihilated. Annihilated. Nej, pissröv. Det här modet är ju sämst. Det är så stressmod så det är sjukt. Dö med alla nu, din noob. Men hur dör han inte? Har man broms? Lyckades du vända, Kebbe? Japp. Åh, oh, you destroyed Harem! Jag är ganska grym ändå på detta. Ja, det är som är Kevin igen. Åh, vem är det lila? Ett lila och orange. Nej, jag dör på Kevin! Asså, ja! Jag blev förbannad! Jag har fan minst liv nu. Nej, underlig. Yes, jag vann. Hur fan ska jag överleva nu då? Oh, du är en noob. Vars. Det där var värt. Nej, jag är död. Ha det gött. Nej, hur många liv. Alltså, han fick två kills för det. För du skulle hålla på. Vad så du vet. Ja. Vilka är det de lever? Lever alla, eller? Alltså nu ska jag vinna denna. Det är på tiden, Kebbe. Sluta fokusa mig då. Saknar vi någon? Ja, är du helt död? Japp. Du dödade dig själv, Kebbe. Nej, jag dödade väl Harren med. Ja, gjorde du, men har du HP kvar eller? Ja. Du har 0 HP, Kebbe. Ja, nu är det fan chillax. Men hoppa! Kan du inte hoppa? Jag fattar inte. Åh, kolla! Nej! Krävs du försöker leka smart här? Hur fan? Det såg du, va? Åh, yes! Get shit on.
Yes! Harren! Men Harren kör ju igenom sin egen stråle. Han hoppar över den, tror jag. Ah, jag körde in i min egen. Alltså. Det var du och jag som har liv, Jolly. Nej, jag med. Ja, men du är två. Ja, jag tog självmord. Nej, jag hoppade! Yes! Fan! När måste man hoppa? Jävla skit! Ja, oh, Junely, du är så jäkla noob! Alltså, Junely tror jag är så jävla bra, alltså. Åh, nej. Åh, du inte dog! Jaha, jag suger. Han fattar inte det. Jag? Men va? Det hade varit du som gjorde fel i jävla klassen, idiot. Va? Jag var inte ens in i riskzonen. Åh! Oh. Men alltså, Kevin, det är inte klappträ, idiot! Nu måste du ta den här, Kevin. Du måste vinna den. Ja, det gör jag väl. Ja, det vet jag inte. Men vadå lutning där nere? Nej, okej. Yes! Nu. Är det 1-1? Åh, nu ska vi se. Ska jag vinna min första här nu? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Har du någon... Ja då! Oh, nu är det Kevin. Ska du vinna en gång i videon, eller? Jag har aldrig smilat så här mycket som jag gör nu. Oh! Vad gör du, Gabbe? Va? Hur tog jag inte han? Ja. Åh, oh, du är fan noob, Johnny Lid, alltså. Så ja. Vad säger nu då, jag är noobs? Ja, du har bara vunnit en dock. Du har inte vunnit matchen, kompis. Nej. Du dog. Dör inte du, Gabbe? Oh. Nej. Alltså, det är... Svängradion är så jävla seg. Ja. Alltså. Shit, alltså, hur fan vad dålig jag är för detta. Man hoppar ju så jävla segt. Nej, Ofta du fick han ha den. Nej. Jo, det är så jävla feg. Åh, oh, nej! Jag håller på med en miss. Nej! Jag var så fokuserad på dig, alltså. Jag har noll och väl noll i nu. Jag har noll med. Ja, jag är ute. Fan! Kevin, dör du nu så är det över. Yes, jag dör. Fan, Unilead. Harren har vunnit, John Lidl har vunnit. Ni måste döda Kevin nu, alltså. Det är bara döda han direkt, alltså. Så vinner han inte hela nubben. Vem möter jag? Ja. Ja, Harren mot John Lidl. Umeå mot Malmö. Nej, jag lever ju. Nej, alltså. Vilka noobs. Du måste döda han nu, alltså. Vilka jävla noobs. Det var spela smart. Nej, jävla YouTube, Kevin sålde sig själv. Han hade kunnat vinna. Nej, det här är för roligt, alltså. Men jävla vad tid det tar när man är fyra stycken, alltså. Har ni galvat YouTube, tumme upp videon direkt, alltså. Jag vann denna med Kevin 1-0. Åh, shit. Fy fan, alltså. Jag är helt slut. Vad ska de göra? Vi måste hoppa vidare till nästa. Ja, allihopa. Dra en fet tumme upp. Kommentera. Så kommentera vilka mer spel ni vill se. Ja, tja. Bye.